Vänta, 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 vänta. Åh, det är en riktig moonspace i den här. Det är en moonspace. Första gången jag ser den. Skottom 5. Känner han som bor? Känner han som bor där? Jag tar det med, tack. Vänta. Tveka på nudgemål. Vi gör det där nere alltså. Ja, det gör vi. Vi gör det här. Ja, fan. Det är en fin inredning. Det är lite kallen efter ett tag. Va? Ser du inte? Ja, ja, det är sån här. Det här är inte varit så mycket. Den här hissen kan vara. Nej, inte alla. Det är tillval. Tillval? Ja. Jag bara sätter på en foton på den hissen. Ja, oh, den är besiktad också. Den går i 20 november 2015. Nice. Varför ser jag en robot för? Det var ju en fint, ska vi tro. Tycker jag. Tycker jag. Nej, jag måste släppa iväg. Va? Åk upp mot dem. You've been gone.